Hej på allesammans och välkomna till dagens video. Idag blir det ett hopkok av mina sista dagar boende i Barcelona. Och till att börja med kan Carl bo på söndagen och alltså han på torsdagen. God morgon då och välkommen till en ny dag. Idag så är klockan, eller det är 8 december. Klockan är 6:32. Jag har vaken i kanske en halvtimme. Gud, man vaknar så fucking sent liksom. Alltså, jag har det så jävla bra här och allt. Men det ska ändå bli ganska skönt att komma hem till Sverige och inte supa triumf på raken. Visst, förstå mig rätt, jag har som sagt väldigt kul. Lotta blir inte sur, men det ska bli ganska trevligt. I alla fall så hade vi skitkul igår. Vi var på klubben Catwalk. Nu så har jag gjort frukost. Ja, vi kunde skräp med banan och kanel. Och sen har jag också tagit bort min tvätt. Alltså, min tröja blir lite kaos igen. Jag har liksom inte packat upp alla kläder och nu ska jag packa ner dem igen. Men jag hade ju en veckolös sortering. Liksom så här. De här är tvättade, de här är granskade, de här är, men nu har jag alltid tvättat flera gånger och jag har fortfarande inte fått några bett eller någonting. Den enda gången jag såg en veckolös i den här lägenheten, det var ju i min röda resväska som jag såg en liten bebis och den slängde jag i väskan. Jag måste köpa en ny resväska också. Det kanske jag kan göra idag. Ja, det var ju typ jag idag. Det var idag så jag allt stängt, men jag var där på shoppa brukar jag öppna. Vi får gå och kolla. Det ligger borta i Raval. Men det blir kul. Så nu är klockan typ 4:30, va? Jag ska käka och sen ska jag gå ut på stan så fort som möjligt. Och få lite solljus, tänker jag. Liksom passa på att samla steg när det ändå är sol. Och sen så ska man typ tjena ikväll på julmys. Vi skulle egentligen vara här, men jag trodde att han kom hem imorgon. Så vi får se vad vi gör. Vi kanske ska vara här ändå. Alltså, jag har liksom inte haft några gäster här förutom Emilia. Så att jag har egentligen varit en väldigt lugn hyresgäst. Men jag är fan taggad på idag. Alltså, för att det ska bli kul. Hörrni, jag är ute och går och jag jag ser Flying Tiger, alltså butiken. Och vet du vad jag kom på att jag gjorde i natt då? I natt, vad fan man ser inte, i natt gick jag, vandrade hem här, så tog Flying Tiger. De har ju så chokladmjölk typ. Jag köpte ju det i morse klockan 7 på morgonen, men det var öppet. Stackars personalen där, jag rullar in asfull liksom och bara köper fucking choklad för jag klockan 7 på morgonen. Men det var trevligt. Nu ska det fan vara klart för er alltså. Alltså, jag skulle bara gå sådana lite steg och sen så den är affären och öppnar fast i söndag. Alltså det är så sjukt men så kul. Jag har varit och kollat på Sara och så har jag testat grejer på någon mer affär också. Jag har nickat min mor och morfar. Tack för att jag kommer hem mycket tidigare. Mor ska hem till flygplatsen. Så sa hon att jag kommer hem mycket tidigare så han är beredd på det. Jag vill få insida till någon, de är okej. Och sen då, nu är jag handlat på Carrefour. Och Carrefour var också öppet, jag brukar aldrig vara på söndagar. Lite majskak och cappuccino. Tonfisk, avokado. Lax. Zucchini. Lite goodies helt enkelt. Ska vi se. Nej, men jag vet inte varför. Alltså, är det något speciell dag idag eller liksom positivt överraskad, men lite chockad. Jag var lite tyst för att min hyresvärd sover. Klockan är typ 2 på natten. Jag har inte lagat på ett tag. Jag käkade middag och sådär. Och sen så gick jag hem till Lotta och Ludde. Jag mötte upp med Sandra och Ellen där också. Och Jennifer. Och sen satt vi i julmys. Jag filmade ju när jag och Lotta var på Ikea. Och köpte ju lite glögg och allt möjligt. Pepparkakor och skumtomt och allt. Och det åt vi då nu hemma hos dem. Jag glömde dock julmusten för jag hade med alla saker hit. Jag glömde dock den tyvärr. Men det var supermysigt. Jag var där i typ 5 timmar. Bara snackade om allt mellan himmel och jord. Bara nice. Pratade om allt liksom. Och nu är jag hemma igen. Och kollar också på att packa lite. Jag har ju min bag här. Och den här ska jag lämna kvar i Barcelona. Jag ska fråga mitt jobb om jag får lämna den på kontoret. Annars får jag hitta någon annan lösning. Var jag kan lägga den någonstans. Men det här är liksom kläder som jag ska med mig hem sen. Jag kommer tillbaka i januari. Jag kommer bara köpa mig en väska hem till Sverige nu. Så måste jag köpa en ny resväska här också. Eftersom jag slängde den förra på grund av vägglusen. Och den ska jag packa med saker jag ska hem. Men det här är liksom. Alltså visst man kan kunna med mig hem. Men lite festkjolor och sånt. Men det är mest mina sommarkläder. Så får stanna. Och sen så håller jag på och kollar på Avicii's tribute konsert samtidigt. Så det är status.
jag göra 7 dagars eller? Det är fucking 7 dagars. Aj. Vi är hemma hos Lotta. That's fucking done. Ellen, du kan ju ta hem lite mat härifrån nu om du vill. För jag kommer inte kunna laga mat alls. Oh my god. Men jag kommer inte göra det nu. Men sen kanske. Ska du break it eller? Nej. Okej. Ellen, du är verkligen en snäll Ellen. Energi, värme och empati. Allt det har du inuti. Jag vet att även när vi alla har käppar kommer du ha ett leende på dina läppar. Välj en låt och tryck på play. För då dansar alla med dig. Du har allt man någonsin vill ha. Och du kan få det du vill ta. Oavsett om det är en kille i baren. Eller en spanjor som inte vet om engelska svaren. Laga mat på. Ja, det tog slut. Nej men gullig. Men den här, alltså mishis. Faktiskt ganska bra. Bara sådär så vitt. Men mishis, den är faktiskt ganska bra. Nu gör vi. Nu åker vi alltså. Nu åker vi. Mishilishi. Du är knappt ens bitchy. Va? Stark så. Och väldigt röd. Ingen kommer nära din glöd. För allt är du alltid rätt tjej. Oavsett om det är sälj, träning eller en influencer-grej. Oj, oj, oj. Mishi sa, bråka inte med mig. Snälla, ingen har muskler som dig. Oj, let's go. Nykterist, ja visst. Att ljuga kommer aldrig duga. Ja, du kan allt festa. Dansa med en kille och sen nästa. Mishi, du är min fucking B. Du får aldrig glömma dig. Fuck vad bra. Berätta genast. Nej men det är tåg fucking strejk i Frankrike. Så mitt tåg kommer inte gå från Barcelona. Utan det kommer gå från Frankrike. Så jag måste ta nattbussen dagen innan till Frankrike. Och sitta på en äcklig fransk station och vänta på att mitt tåg ska gå. Vänta, okej, paus. Du åker alltså nattbuss 01 någonting till 07. Du åker liksom jobbigaste tiden. Ja. Betalar extra för det. Ja. Så väntar du på en äcklig... Ja, och för att få refund på min tågbiljett som är inställd så måste jag skicka ett brev. Och säga att jag vill ha en refund. På franska. Och sen så ska du vänta 3 timmar på en tågstation. Och sen därifrån ska du ha ett vanligt tåg. Alltså den processen du skulle börja med härifrån egentligen. Alltså, du hade kunnat ha vägglös också, Lotta. Det har du i alla fall inte. Dum. Här står vi på reko. Många lämnar, det blir ett eko. Det är mörkt nu, men det blir ljusare igen. Fossen Jakob är alltid redo. Runt i byxa, olat skägg och han är snart som tomten. Reko är ett annat hem. Detta är ett annat hem. Vi ser en katt, jag cruisar in på sin foten varje dag. Har du blivit lite lat? Du är vår stjärna. Jag såg en lunte ramla, köpte jäger och svamla varje dag detta år. Charge är du och Max och Agge. Kungar i baren, tappar nycklar och tar en. Dykar Mange, han kommer maten. Fixar kranen, jag är ju verkligen en gladen. Kontorets far. Ni som är nya, välkomna. Det kommer bli så bra att vara här varje dag. Tåget och medel är för lite. En resenär, en teknobrun. Sina fris ska man lämna nu. Fast det blir nog ändå kul. Tack för allting som ni gett oss. Lite hångel, fest och av er. Incestfamiljen, vi älskar alla. Filmen och Creo, mi casa är su casa. Jag får bär på
Thank you. Sista dagen på jobbet, hörrni. Idag så är det den 10:e. Jag åker hem på torsdag. Och det är också här med sista dag. Dock är det lite snack om att jag måste jobba på Uppsala kontoret. Alltså kontoret som jag jobbar på Uppsala. Och jag måste jobba med benen. För det har inte upp mig tillräckligt långt förväg. Så jag har liksom uppsättningstid kvar. Dagens outfit. Alltså sista jobbdagens outfit. Jeans från Monkey. Jag älskar mig byxorna. De är så fucking fina. Jag kan faktiskt lägga dem i beskrivningen. Chunky sneakers från H&M. Min liten jacka här som jag köpte häromdagen. Och jag måste göra hal också. Vi får göra en gång. Från Jessica at Market. Sen en H&M t-shirt. Och sen en halsband från Stradivarius. Lugga anstött. Nu kör vi. Vi ska också köra Lucia-firande idag också. Ni såg ju. Jag vet inte hur jag ska klippa den här videon riktigt. Jag kan inte riktigt prata för hur allt kommer visas. Jag tänker att jag ska göra en slags recap. Och hämta en gång. En slags recap med Jessica dagar i bajsa typ. Och då borde ni precis ha sett vad jag ska göra. Alltså vad vi gjorde i måndags. Igår spelade vi en låt. Vi skrev den förra veckan också. Men igår ska vi klart den. Och då ska vi sjunga nu på Lucia. Och då sjunger vi liksom till våra colleagues. En fett sjuk också. Eller, jag hade varit kryddig, jag är förkyld. Men inte kryddig det! Men då säger jag om man har telefonförsäkring. Det är ofta som man ringer till män. Och så frågar man sig bara, ja, men hur är det med dig? Är jag bra med dig då? Och man bara, nej det är skitdåligt. Men bara, vad händer? Ja, men jag är förkyld. Eller så här. Och bara, igår hade jag så bara, ja, min tumme är skitont. Alltså, jobbat med tummen. Men det är bara så här. Definition av mancoat. Vilket nytt ansikte. Men det är kul. Nu måste jag jobba, jag måste skynda mig när man kommer hemma. Jag köper mobilen om det skulle vara någonting. Puss, hur så mycket till. Sen jag går är alltid redo. Runt i byxa odlat skit och han är snart som tomten. Men vi måste ha frisk luft! Min fart. Okej, så nu har jag redan klart den här vloggen då. Alltså om jag ska avsluta bara och säga att vi på måndagen där, vi åt ju på Rainbow. Nej, tisdag var det, vi åt ju på Rainbow. En skitnice restaurang, rekommenderar alla om ni äter i Barcelona. Carré de Casanova, man betalar 15 euro så man äter mycket man vill. Kommer in med nice rätter och så vidare. Och sen så gick jag hem till Lotta och skulle vi egentligen gå ut typ. Men sen så orkade ingen av oss. Så hände det klockan typ 2 och sen gick jag hem och packade klart och så vidare. Det kommer en vlogg från onsdagen, torsdagen och fredagen också. Så att vi hörs i nästa video. Tack för att du kollade, ha det bäst. Puss, puss.